for that. Yeah. Smell that bubble gum in there. En Mi 8 på väg mot Alfa, om man vill slå ut den. Mm, jag kan säga det. Då är än så länge så här lite. Jag vet inte om. Ja, jag kan. Tack. Tack.
Jag tror jag slagit ut sökradan och en SA-8 vid Bravo. Nice. Om någon vill gå in där. Det är en Mi 24 som håller på att varva upp där också. Jag tänker på det, Galle. Skjuta i luften av någon våld.
Ja, de skjuter på våran bas där. Säkert inte. Tjena. Hej. Hoppar in och hjälper till. Gör du rätt i. Whoops. Oof.
Har du... Kan du suga en... Få in en nålen? Jag tror den är en nål, så... Om man gömmer sig bland här. Åh, oh, fan, det är lite svettig efter den dogfighten på mission. Tackt. Har ni styr på Bravo där? Oh, nice. Bravo is in neutral. Perfect.
US rearming. Copy. Rearming complete. Oil fields. Men man landar för att få poäng. En som inte har så stor koll. Okay. Man får lite poäng om man inte landar, men man får mer poäng om man landar. Bra svar. High five. Ännu mindre om man dör. Ja. Tjena! Om jag kan rätta SR600 lite. Hela tvätt på vart jag kommer upp så. Och lite höjd så låser. Skick. Watch a gram.
Gallo, du har en Su-25 på din vänsterflank. Gallo, jag vet inte om du har koll, men du har lite skrot på väg mot dig. Öster om dig. Taxa ut bana 04 på Annapa. Yes. I
Rifle SA3. På vägen att landa på bana 04. Anna. Rifle SA5. Kommer strax.
Mer finalbana 04 nappen. Det är två AI som startar. Warning. Gustav, funkar Dynamic Cargo i Chinooken? Arbetat. Och jag hade, jag tog en sån här, jag tog inte Dynamic, jag tog bara Cargo. En vanlig sån här låda liksom. Ja. Cargo hook. Refueling complete.
Jävlar, den känns som en helt annan helikopter nu när de har uppdaterat lite mer styrsystem. Ja, precis. Lite stabilare. De må reparera den radarn, rackar man. Grymt. Typ ändå.
Activate.
Är det någon bugg att man inte kan ladda om på en far typ Bravo? Det kan vara att där är en fiende på väg in mot den och då kan du inte göra någonting. Den BTR, det är öster om. Aha, okej. Okay. Och är de inom ja, en radio så blir det ingenting. Okej. Okay. Jag tror man kan göra något åt den. Fast den är en bit ifrån, det borde inte vara. Nej, men jag tycker jag råkat ut för det förut, men det kanske är som du säger. Missa den. Som du storstädat krymskallon. Nej. Åh, det skaver alltid.
Det är bara trucks, va? Nej, kan det ändå inte ladda om på Bravo? Konstigt. Not available står det för alla. Allting. Men tar jag en ny helikopter så får den ju fullast. Då kan jag välja. Men nu kan jag ta Krymsk istället. Jag tror inte jag fattar det här, alltså, resupply, hur gör man det med helikopter? För jag körde precis Dynamic Cargo till Charlie, det finns en uppdrag som heter Deliver Supplies till Charlie. Jag måste ha det på marken, men... Ja, Dynamic Cargo körde jag denna gången, men... Men du hade med dig Logistics när du landade på
Nej, jag har inte logistics armor. Jag har inte inlagt på kyrkan av någon anledning. Det är lite tråkigt. Nej. Det är samma sak med patchen, tror jag. Ja, det kanske inte är med i skriptet om det är något, Watch något gammalt. Watch alltså på de nya modulerna. Men... bara hålla med dig. Jag tror att det flyter väldigt. Hur många som har klagat på att det hackat senaste patchen? Jag har aldrig haft så bra som jag har det.